Jag heter Anna Ottosson och är legitimerad dietist. Mitt arbete består av att jag skriver böcker, jag föreläser, jag skriver trendrapporter. Jag arbetar med massa olika projekt, men allting handlar om mat och hälsa. Ska vi göra smaskens smoothie? Bra mat är ju sån mat som man mår bra av. Så varje gång du stoppar någonting i munnen så har du möjlighet att påverka hur du mår. Perfekt, Agnes. Många av oss får inte i oss tillräckligt med grönsaker. Och det här är ett så enkelt sätt att få i sig det. Både för barn och vuxna. Ska vi slänga ner någonting i smoothien också? Eller ska du käka upp den? Nej. Alltså mat är ju matglädje, livsglädje för mig. Det ska vara roligt, det ska vara lätt att leva hälsosamt, det ska vara kul. Och välkommen hit Anna som kommer att vara med oss varje tisdag här och ge oss tips med just vad det gäller kosten. Det känns ju oerhört lyxigt faktiskt att få ha dig här och få lära sig så himla mycket. Vi kan väl börja med den frågan som vi fick där att man får lite gas i magen av... Ja, precis. Ja, men precis. Och det är helt naturligt. Om man är ovan att inte äta så mycket fiberrika grönsaker så kan man bli det. Och det är ingenting som är farligt. Det är bara att fortsätta vänja kroppen. Så fortsätt äta fiberrika grönsaker i 2 veckor ungefär och sen kommer det inte vara något problem längre. Ah, okej. Då har magen liksom akklimatiserat sig med fibrerna. Exakt. Du har ju fått träffat några undersköterskor. Berätta. Ja, men ett fantastiskt gäng som har olika förutsättningar och olika hälsomål. Någon vill komma i form inför bröllopet, någon vill omfördela, bli starkare, någon vill minska på sockersuget och sådär. Så att, ja, det är jättehärligt och jag kommer att coacha dem under våren här. Mm. För jag vet att just det här, många pratar ju med vikten, att man så här ska gå ner i vikt. Och jag är ju superallergisk när det gäller det här med att banta och dieter och så. Ja. Vad säger du om det? Alltså, det finns ju ingen quick fix liksom. Nej, exakt. Och min filosofi är att livet är för kort för att banta. Jag tycker att gå på diet är som att gå i för små skor. Det passar liksom aldrig riktigt. Man kan hitta rätt kost ändå. Exakt. Och det handlar om att fokusera på möjligheterna att njuta av hälsosam och härlig mat. Mm. Så man ska inte vara just det här där korta liksom, tänket, utan det handlar väl med ett sätt att leva, tänker jag. Ja. Ja, men exakt. Jag tror också det att fokusera på en livsstil. Man behöver inte räkna kalorier så att man blir blå i ansiktet, liksom, utan fokusera på möjligheterna och se vad som du kan göra i din vardag här och nu. Mm. Vi var faktiskt med i Växjö när du träffade de här undersköterskorna första gången. Jag vill göra det för att jag ska gifta mig. Jag vill känna mig fin. Jag vill bli av med mina grabbkilon på min mage. Jag vill gå ner i vikt och ändra min kost. Jag har alltid kunnat äta väldigt mycket. När man passerar det 50 så har det en tendens att ligga kvar. Jag är inte nöjd med mig själv för att jag har aldrig gått ut så här. Försöka bli av med lite godissug som jag tycker är väldigt gott. Idag så ska vi fokusera på att mäta och så att vi kan se och följa era resultat. Är du redo? Nej, men vad ska man göra? Det var jättehemskt att väga sig idag. Även om man misstänkte vad vågen skulle visa så brukar jag försöka hålla mig undan. Jag är lång, jag är kurvig, jag har aldrig liksom varit riktigt smal som du är. Jag vet att det blir jag aldrig och det är inte det jag vill heller. Utan jag vill bara känna mig lite fin igen. Mm. Försök slänga upp ett öga på patienten också. Mm. Så det är ju jätteroligt att göra detta med mina klasskompisar. Vi har lite olika mål, men vi är ändå på samma nivå. Och vi känner varandra, vi har kommit varandra väldigt nära. Jag kan inte skylla på att jag har fått barn längre. Det är 3,5 år sedan, det går inte, det är inga undanflykter. Jag har ju bett er att ta med era matlådor idag för att jag ska kunna ge lite tips. Vem ser den här? Ja, den är min. Idag är min kosthållning inte så bra. Det blir ju mest smörgås. Och det är fantastiskt med laxen, med all omega 3. Men var är grönsakerna? Ja. Vem ser den här måltidsdrycken? Ja, den är ju min då. Det här är inte någonting som jag rekommenderar att man gör varje dag. Den innehåller bara 200 kalorier, så att det ger inte så mycket. Så att det är lätt att få ett sötsug när man äter för lite mat. Så hunger är egentligen den värsta fienden. Ja, vem ser den här? Den är min. Jag äter väldigt lite och det är väl att många kan tro att om de anser att folk är överviktiga att de äter väldigt mycket eller äter fel.
Skulle man kunna ge någon feedback här, skulle jag ge någon mer grov grönsak som ger lite mer. En kort sammanfattning är att det är ganska lite mat. Det skulle kanske behöva jobba lite mer på kombinationen. Hur man kombinerar fett, kolhydrater och protein för att få den optimala lunchtallriken. Ja, det var mycket trevligt att träffa Anna. Hon kommer säkert att kunna hjälpa en jättemycket. Mycket ligger givetvis på mig, men jag tror verkligen att det är den här sparken jag behöver. Jag kommer att skicka med en uppgift och det är att skriva ner exakt vad ni stoppar i munnen under en vecka. Vi ses snart. Tack. Ja, vilket härligt gäng. Vi kan följa de här tjejerna på vardagspuls.se, för där kommer de nämligen att blogga och Annas tips och råd kommer också att finnas där. Men lite kort här, vi hörde lite grann av de råden du gav för att summera det. Ja, alltså jag skräddarsyr och ger varje person individuella kostråd, för vi är ju olika. Men man kan se generellt för den här gruppen så handlar det väldigt mycket om att fokusera på att äta regelbundet. De hoppade över mycket måltider, kanske njuta ännu mer av grönsaker. Och så titta lite närmare på sockret. Så man tror också att man skriver upp också vad man äter? Ja, alltså skriva matdagbok, det är ett verktyg som man kan jobba med. För att få koll på vad man har för utgångsläge. Och se vad gör jag? Vad är mina hinder för att nå mina mål helt enkelt? Jag vet inte, men osökt så måste jag bara ställa den frågan till Mia. Jag vet inte varför jag gör det, men Mia, vi känner varandra lite grann. Matdagbok för dig? Ja. Hur har det gått? Jag vet att du testade det, va? Jo, men jag testade ju det. Ja. Att skriva då själva ner vad man äter under en dag och sådär. Och det, ja, men det var ju mycket svårare än vad jag trodde faktiskt. Mm. För jag är medveten om att jag små äter lite grann. Och så där. Men nu var det ju, jag hann ju knappt skriva ner allt jag åt. Liksom. Det var jättesvårt. Mm. Plus att jag kom på att jag fuskar ju väldigt mycket också. Om jag till exempel tog en hel näve med nötter eller någonting så skrev jag kanske att jag åt 2-3 stycken. Eller så. Men det tycker jag är så härligt med dig. Du är i alla fall ärlig med att säga att du gör det. Men är det så ofta att man faktiskt... Att man ljuger för sig själv och skriver för lite? Ja, det är faktiskt det vanligaste. Att man censurerar sig själv. Man skriver inte ner exakt vad man stoppar i munnen. Nej. Och det är häftigt för att man har sett i studier att man går faktiskt ner i vikt bara genom att skriva matdagbok. För att det blir liksom någon självcensurering. Liksom att oj, nej, men jag kan inte ska slänga in mig de där kolorna på eftermiddagen eller extra nattmackan eller sådär. Mm. Men du, om man nu ska välja att äta lite mer hälsa, du fick ju se deras lunchlådor. Du har tagit med lite lunchlådor hit. Ja, men kolla här. Alltså, ja. Här är det ju liksom att gå från 4 nyanser i brunt eller vitt liksom, till att sätta färg på maten. Att verkligen äta färg, äta regnbågens färger. För att det mår kroppen så otroligt mycket bättre av helt enkelt. Är det här de vanligaste matlådorna man ser egentligen eller? Det är faktiskt svenska klassiker. Är det på riktigt så? Ja, vad hemskt. Och det är ju det här. Här är liksom, en sån här lite snabb pizza, va? Ja, men precis. Pizza är med på topplistan liksom, över favoriterna i Sverige. Och här handlar det om att man behöver jobba med grönsaker. Att det är ofta det som vi missar när vi gör lunchlådor. Lunchlådor är ju perfekt. Liksom. Men försöka få in mer grönsaker. Tänka liksom, det här med olika färger. Och det behöver inte vara så krångligt. Alltså, det kan vara ta med en ask cocktailtomater eller använd babyspenat istället för isbergssallad. Slänga i lite rivna morötter och köttfärssåsen. Alltså, välj enkla saker. Jag tänkte på det här, den där laxen. Ja, alltså jag gillar ju det här med enkelhet. Så att när man väl lagar mat så kan man lika väl laga extra portioner för det är inte jobbigare. Så att här är laxen från Ulrika som hon gjorde igår. Mm. Och sen så en härlig mango, avokadosalsa och så fänkålssallad. Det är ju perfekt. Ni ser här att det är ju färgsprakande, precis så som det ska vara. Och likaså här är också en sån här snabb variant. Att man kan bara ta färdiga sallader, babyspenat, färdigkokta rödbetor, lite pinjenötter och sen steka på en halloumi som tar ett par minuter.
Det jag också tänkte på är ju det att om man nu älskar makaroner och falukorv och tycker att den här omställningen att gå från den här lite osunda, alltså inte alls bra tycker jag, till den där, kanske steget är lite för långt. Kan man halvera den här och så lägger man grönsakerna där? Absolut. Har man liksom jättebra idé. Så att man hela tiden, så att man tänker liksom, bara kolla ner på din tallrik. Är det 4 nyanser i brunt? Eller är det någon färg? Och så kan man addera liksom. Det kan vara bara att man river 2 morötter liksom och tar med sig. Mm. Så att väldigt enkla. Och är det här är ju en sån här riktig quick and dirty. Om man ligger i kurvorna och med lämning till dagis och skola och sådär. Den där så är det ju faktiskt en Ser lite så, det är snack om nyanser av brunt. Man får vara tydlig med vad som gäller. Det är sant. Men det är ärtorna här i som är jättebra faktiskt. Och sen så kan man lägga till lite färg också naturligtvis. Precis, så man tar halva så får vi fylla på med lite färg där, eller hur? Ja. Har ni frågor till Anna så är det bara att gå in på vardagspuls.se så kommer hon försöka hinna svara på så många hon kan här under kvällen. Om vi ska ta en liten paus nu och strax så ska det handla om filmen Cirkeln. De huvudrollsinnehavarna kommer hit alldeles strax och vi ska prata med dem. Dessutom så kommer också Isabella Löwengrip hit till oss och prata lite grann bland annat om att hon nu ska få sitt andra barn och hennes egen uppväxt. Och Ulrika, hon fortsätter att laga maten.